De har hittat rum. När du säger ateljé, vad är det du gör då? Konst. Konst? Då var cancer. Du kom in här med undergång, blött från såret, precis. Jag ringde, på något sätt de svarade att jag skulle ringa telefonen. Mm. Och så började blöda ansträngda lite. Mm. Och så blödade jag och så ringde jag till telefonen och sa att jag stannade över min isklass, isklass. Mm. Det är alkohol. Jag vill inte bara vara här ensam. Det är inte det med alkohol. Thank you.
Jag trodde aldrig jag skulle hinna med. Det var så många olika fram och tillbaka och så skulle jag först dit och sen så skulle jag dit. Och så samtidigt som jag var på väg dit så fick jag ett meddelande att jag skulle ta till höger! Jag bodde ju där på det där hotellet mitt över från gamla kyrkogården i Lund, och det hörde man ju många månader att det var någon som de grävde ner, och man hörde hur det ringde i begravningskapellet. Men det var ingen fara, det var för någon annan. Och så gick man där och tittade, det var massa olika gamla döingar som låg där, och så var det en annan ny döing som låg där, men det är ingen fara. Det är verkligen ingen fara. Det är verkligen, man kan väl, det händer ju, det är alla.
försökte hela tiden göra mig fri från någon form av nöd. Men det gick inte riktigt. Jag tyckte att jag var bara liksom tog massa energi att göra sig fri från. Man behöver inte alls göra sig fri från. Man kan leva med vad det är nu man är inne i. Man lever med det. Man behöver inte göra sig fri. Man behöver inte alls känna att man är på något sätt. Behöver man inte känna att man är. Ja, absolut. Man kan göra hur man vill. Jag tänkte flera gånger att jag skulle göra mig fri och inte göra på något annat sätt än vad jag hade tänkt att göra. Man behöver inte alls tänka på att man ska vara på ett eller annat sätt. Alltså alla dör. Alla dör. Alla dör. Ja, det är ingen fara. Jag hade aldrig tänkt på att jag skulle göra det, men det är ju... Det har blivit fel. Alltså det har inte bara blivit fel en gång. Utan det har blivit fel alla gånger.
Och alla dessa soliga dagar som bara lyser in i ansiktet på mig. Det bara liksom skiner rakt in i mina ögon och jag är så glad att det är vår. Alltså, det bara kommer till mig. Alltså, och jag ser människor, de promenerar där ute i kyrkogården och andas in doften av mull. Och så är de glada, de äter glass och gör massa olika saker, sådana där saker som människor gör när det är vår. Jag kommer själv ihåg hur det var när det var vår förut. Jag kunde vara med om att det började regna. Det var uppfriskande. Man tyckte att det på något sätt dammade av den gångna vintern. Och man fick nytt liv och man kunde liksom njuta av det. Men jag vet inte riktigt. Det kommer ju bli vår igen, det vet jag. På något sätt kommer det ju bli vår igen. Jag är helt övertygad om att... Jag har masken på dig. För att vi tar till och sen planerar vi det efter det och sen startar man av sträckan. Så det tar ett par veckor innan du kommer igång med själva behandlingen. Och sen är det 7 veckor behandling. Det är 7 veckor. Väldigt viktigt det där att man gör rätt undersökningar. Alltså, undersökningen ska ju leda vidare till någonting som man kan läsa av och tyda på ett bra sätt. Alltså, det är ju väldigt viktigt att man kan tyda det man har undersökt, för annars så spelar ju inte undersökningen någon roll. Och vi måste ju tänka på kostnaden av vad en undersökning kostar i förhållande till de resultat vi får fram av undersökningen. Så till exempel nu så undersöker jag min skalle här. Sådär. Och så har jag kunnat se då ett visst antal centimetrar, och det i sin tur kan man ju tyda på olika sätt. Det finns de som tyder det på helt metafysiska sätt, och det betyder helt andra grejer än om det är någon kliniker som avläser instrumentet. Och det har jag ju varit med om flera gånger, hur man i olika sammanhang har försökt att avläsa instrument och det har blivit fel. Alltså det har inte bara blivit fel en gång, utan det har blivit fel alla gånger.